Karina Berg har gått vidare efter skilsmässan från Christian Lok. Nu har programledaren tagit bort exmakens efternamn och ändrat namn på Instagram. Tidigare hette hon Karina berg lok på det sociala mediet men nu har tv-profilen istället skrivit Karina Lilly Det var i oktober förra året som kändisparet ansökte om skilsmässa. Något som båda två berättade om i ett kort inlägg på Instagram. Där skrev de bland annat att beslutet känns sorgligt men att de fortfarande är goda vänner. Idag har Karina Berg skrivit sig på en ny adress på gång avstånd från sin förra lägenhet där hon bodde med Christian Lok- och parets gemensamma barn.